Pick up the trap from fiends and come on. Keep your baby city, baby, come on. Waka, waka, bring it back, come waka, waka. Go down low, go up, up. Move your legs, go sakta, sakta, sakta. And then the bitch out of the bathroom, pick up the trap from fiends and come on. Tänker vi om muskulösa män? Det vi gillar. Okej, då har vi kommit hit till Avenyn i Göteborg. Vi ser Poseidon bakom oss, Fäfungstaty. I alla fall, nu är vi i Göteborg. Göteborg, brorsan, den här videon har vi längtat så länge efter att göra. Har en lång natt framför oss. Det är mycket folk här i Göteborg, Sveriges huvudstad. Nu fucking kör vi. Ja, Sveriges huvudstad, right here, Poseidon. Tjena grabben. Okej, nu kör vi. Tjena mannen. Kaffe. Okej, är du nykter ikväll eller? Absolut inte. Hur många enheter har han i kroppen? Jag har druckit en halv Jäger. Åh, oh, jävlar. Så jag, alltså, det har de. Då är det bara 50% fitta kvar då. Elin! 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 Nu kommer du hit! Okej, vad heter du då? Jag heter Molly, vad heter du? Jag heter DC Power! Wow! Okej, hur mycket har du druckit? Två bärs. Ja, det är cap. Det är cap. Ja, tack. Har du druckit mer än två bärs? Kanske fyra då. Ja. Hur kommer Elin här? Elin, snälla, förstör inte mycket. Vad är det sjukaste du på fylla? Ja, okej. Vi har en fråga nu, Kalle, lägg den. Okej, vad är det? Ja. Jag har badat naken i den här fontänen här. Har du badat naken helt, i fontänen? Helt näck. Helt näck. Vadå? Och nu att den minipilken där ute. Alltså den är fan lite. Ja. Alltså, helt näck har jag stått här och nuddat den. Nej, vilken tid var det? 05.30. Intressant. Det var intressant. Jag har video på dem också. Ja, det... Det kan vi skriva. Men, tack så mycket för den här intervjun. Jag önskar dig. Tack så jävla mycket, Koffe. Vi syns senare ikväll. Vilken är Göteborgs bästa nattklubb? Parkland! Det stämmer. Fuck exet. Fuck bryggeriet. Bryggeriet. Har du druckit mycket i natt? Har du druckit mycket? Hon har skrikit, märker jag. Jag har skrikit. Ja, igår. Jag har jobbat. Igår på Parkland. Operasång. Igår på Parkland. Nej, jag lägger mig i kom. Nej, det ska vi gå. Tack för ikväll, gubbar. Lycka till då. Ja, tack. Jag ställer en fråga till er. Om ni hade fått önska er någonting här i livet, vad hade ni önskat er då? En fru. Nej. Det var dit. Att leva bara. Leva. En fru, barn, att escape the matrix, att träna. Ja, du är fan, du ser vältränad ut. Ska du ta studenten i år? Jag känner så här att en önska, det är att man ska bara leva livet, man ska må bra. Man ska inte bry sig om vad andra tycker. Alltså, om man bryr sig om vad andra tycker, då är man... Då kommer man inte komma någon vart i livet. Escape the matrix, man. Escape the matrix. Escape the matrix. Och nu, vi fucking kör det! Intervju! Det är mina vänner, alla kan vara engelska. De två är från Norge. Norge? Intervju. Okej, what do you think of Andrew Tate? I love him! Andrew Tate. But I hate him in the same time. Like for real? Yeah, for real. No fake. Okay, Andrew Tate. He has YouTube. He has some good points. But in the end, I don't support it. Same. Like, he has some good points, but like, when you put it all together... When you talk about women, no. Yeah, like, sometimes it's cross the line. Yes. But sometimes I'm like, if you, like... Okay, you can film it if you want to, but like, you're going on the street, and you meet like a... I'm pretty like liberal, and you meet a girl with a fucking red hair or blue hair or anyway, and you say to her, fucking hell, it's only two genders, and she's saying like, and I'm like, fucking hell, but like for me, you can be like,
France if you want to. But when you, if you're talking to me and you're like, oh no, fucking hell, I identify like a chair. Vill ni vara med på en liten fråga på YouTube? Ja, det är den här snubben, vi vet hur snygg han är. 1-10 på honom. Det var hans fråga. 1-10 på honom. Nej men... Asså, det är ju fan bra. Okej. Okej, men... Jag skulle säga samma. Okej. What do you think about Andrew Tate? Are you possessed by a demon right now? I'm a little bit of this dark world of the music, you know? I see. What kind of music you like, bro? Like Escape the Matrix! Eller hur? Har du Escape the Matrix? Har du Escape the Matrix? Yeah. Yeah, bro. Have you Escape the Matrix yet? Not... probably I try to. Yeah. This is how are you trying to escape the Matrix? By making a lot of money or working by yourself? Working by myself and like make a lot of money and then try to find this out way of fucking shit. Oh yeah, bro. Yeah, fucking shit. This rigged world. Yeah. Absolutely. Var har ni varit ikväll? Vi var på Cherry Lee och Panor. Panor är bra. Det var där första gången när jag var där. Ni är också så 12 år gamla. Så. Nej, hur gamla är ni? Gissa. Okej, men ni ser äldre utan mig då. Ja, mycket äldre nu. Okej, 26 då. Ja, jättebra. Spara. Men också 26. Spara. 23. Är du 26? Men gissa hur gamla de är. Gissa hur gamla de är. Du ska gissa. Ja, jag hade gissat. Helt ärligt då, om jag fick gissa, nu vet jag att du har varit ute, men om jag inte visste det så hade jag sagt 15, men nu vet jag inte. Aj, aj, så jag säger 18. Nej, jag är 23. Va? Okej, gissa på mig då. Men 23 hade jag då sagt, 22 typ. Okej, på mig. Men du sa ju 20. Okej, vänta. Hur gammal ser jag ut? Ah, 25. Va? 25? Men 21 är rätt. 21 är rätt. Va? Vad fult! Okej, 1-10 på den här snygga, handsome grabben. Kom igen nu. 1-10. 1-10. Jag sa 6 på honom. Ja. En sjua. Okay. Asså. Du sa att jag var 26. Men du har inte sagt. Ja, i och med att jag sa 6 på honom så måste jag nog så säga 7. Okej, lyssna. Jag är Sveriges starkaste 04 och tack för mig. Hej då. Hej då, Ger! Tjena, brus. Vad är det? Du ska in alltså. Vad är det? Det går bra. Vad går in? Rocky, gå först. Okej, Rocky. Kolla, VIP nu. Vi ska in VIP. VIP, det är bara DC Power exclusive. Exakt, vi är sponsrade nu av bryggeriet. Let's fucking go. Fucking sponsrade vi. Filma nu. Jag vill inte riskera min arm alltså. Så. Han var starkare än mig. Okej, grabbar, vad hände här? Okej, så vi var för stökiga där inne så vi fick dra ut helt enkelt. Ja, vi blev kickade helt enkelt. Ja. Ja, ni fortsätter. Fuck bryggeriet. Vad heter ni på YouTube? Kolla. Fucking broder. Ja, fucking broder. Tack så mycket. Alla. Fucking broder! Kärlek till er, Peter Krasnitsi! Vad ska jag göra? Jag ska bänka dig! Han ska bänka dig längre! Ja, han är inte kolla! Nej, jag har inte! Akta mannen! Så, eller? Kom igen! Mannen! Nej, mannen!
Ta i! Ta i! Kom igen! Kom igen! Ta i! Kom igen! Ta i! Ta i! Kom igen! Kom igen! Okej, vi har en specifik fråga till dig här nu. Hur tjock är han? Från 1 till 10. Okej, så stor profil. Var ärlig, var ärlig. Kolla magen, dra in tröjan. Tjock. Han ser muskulös ut. Ja. Ja. Men över det här muskulösa musklet. Är han 100% muskelmassa så att säga? Kan säkert träna mer, men han är fortfarande muskulös just nu. Okej, tjena. Du måste träna lite mer. Ja, lite till. Träna mer, men du är ändå muskulös. Mm-hmm. Så du ger intryck av att vara en muskulös man. Ja, men det var intressant. Är du för? Är det bra? Det är bra. Vad är det? Vad är det? Vad ska ni göra? Hej, lyssna. Gubbar, gubbar. Jag vet inte om ni filmar eller inte. Lyssna, ni kan inte kockblocka mig såhär. Lyssna, jag har mitt få brud bak. Jaha, okej. Okej. Han är på väg att få Riz. Fitta. Hej! Oh, no. Ska vi om muskulösa män? Det är det vi gillar. Det gillar du. Det gillar du. Sista grejen. Du ska fråga de här två. 1-10. 1-10 på han först. 1-10. Nu är vi ärliga också. I muskulär... Nej, bara allmänt. Allt. Bara. Utseende, för du utseende. Vet inte personligheten. Alltså, det här är jättetaskigt. Nej, att jag är första intrycket. Han frågade om det. Jag tycker inte. Att han är rätt attraktiv faktiskt. Mm, jag vill inte säga en siffra. Utan jag tycker att han är attraktiv. Och jag tycker att han fortsätter att träna som han gör. Mm. Ja, du får visa åldern också. Du får visa åldern, sista grejen. Ålder på mig. Du får visa. 31. Nej, jag ska... Jag är, lyssna, med all... jag kan visa dig lägg. Jag är 19 år gammal. Va? Ja. Okej, hur bra hamburgare gör jag till 1-10? Jag skulle ändå rita en stabil 8. Men vet du vad ska jag göra bättre? Ja. Barbecuesås och... Ja. Men det är ju barbecue. Nej, vänta. Lite mer pickra lörrök. Ja, men du kan fixa nästa gång till. Ja, underbart. Min bror. Han ska gå och knulla hållet. Ska du knulla nu? Okej, han ska fan knulla. Hör han, Serbien på onsdag, ja. Serbien på onsdag. Och för min fucking bror, yes, Belgrad. Vi ska spränga Belgrad. Belgrad, walla, vi ska spränga. Nej, polisen på det! Nej, vänta. Filma, Arvid. Ursäkta, vill ni vara med på en YouTube-video? Nej, alltså det är bra. Det är bra? Ja. Alltså, ursäkta, vill ni vara med på en YouTube-video? Nej, tack. Intervjuer? Nej. Är du säker? Nej, säkert. Ja. Okej, det här med att hitta tjejer som vill bli intervjuade. Alltså, vad fan är det för fel på dem? Alltså, det finns ju ingen som vill bli intervjuade. Vad är det YouTube? Jag känner igen dig. Jag känner fan igen dig. Är det YouTube? Ja, det är YouTube. Nej. Vänta, jag måste ha din kanal nu. Vill ni vara med på YouTube? Ja, gärna. Ja, kom. Ja, kom då. Fyra här. Ja. Jag får kontrollera en pappa om ni filmar. Oj, ja, men, det är nog. Vad tycker vi om Göteborg? Nej. Borås är lite bättre. Okej, det här är det sjukaste. Sämst. Nu går vi. Sämst. Borås. Fuck Borås. Puss och kram. Puss och kram. Fuck Borås. Det är inte så dåligt som man tror. Fuck Borås. Ja, fuck det. Fuck era pappa. 1-10 på mig. 1-10 på mig. 1-10 på han. 11. 11. 100 000. Aj. Kan jag få din snap? Kan jag få din snap? Vilken kanal? Snap! Va? Snap! Snap! Ja. Kan jag få din snap? Snap! Ja, kom! Daniel ska ha din snap! Jag vill inte ha någon snap, brors. De är för små, aldrig. Ja, vi måste springa som fan. Vi kommer missa men nu, buss. Men nu tar jag din snap. Vi kommer missa vår buss på mig. Ja. Ja, okej. Det är lätt här. Kalle. Så, nu får ni springa till bussen, tåget eller vad det var. Ni får det bra! Okej, okay, fuck Borås! Älskar Borås! Älskar Göteborg! Fuck Borås! We're strongest! Yes, man! Yes, man! Jag är det starkaste man, jag vann igår! Nej, visst är det? Jag vann igår! Oj, ta det lugnt! Det är inte så bra! Jag vann igår i Storbritannien! Jag heter det så! Förra året! Hej, grattis! Tack så mycket! Jag var ute och... En miljon vann jag! Också! Nej, ljug inte nu, man! Kolla runt här, vilken tjej är snyggast? Jag gillar utländska tjejer, vet du. Ja, men då, okej, kolla runt. Vilka tjejer... Man vågar inte prata med utländska tjejer, för deras forskning är fan aggressiva, alltså. Jävlar, vilken kul.
ikväll. Usch, alla, jag är tvärtrött. Jag vill bara typ gå och sova. Men alltså det är nog konstigt. Alltså det var inga tjejer som ville typ. De var blyga tyvärr. Alltså de var blyga. Vi gjorde ju det bästa av situationen. Ja. Alltså, det var en bra video. Göteborg är Sveriges huvudstad. Men ja, vi fick sjuka personer ändå. Exakt, det var en riktigt bra video. Men nu är vi riktigt fucking trötta. Så nu... Nu drar vi hem och sover. Nu drar vi hem och sover. Glöm inte, prenumerera. Likea, kommentera och gärna dela den här videon. Exakt. Och så ses vi i nästa video. Let's go.